Hej hej och välkomna tillbaka ska ni vara. Idag så tänkte jag att det skulle handla om meditation och själva grunden till meditationen. Så jag har tagit fram lite övningar till er som ni ska få testa som är kanonbra just för att veta vad egentligen meditation handlar om. Så jag tycker vi tar och börjar. Varsågoda! Det finns många olika meditationsmetoder och för att hitta just den metod som passar just dig bäst så behöver du pröva dig fram först. Det kan vara enklast att börja meditera med hjälp av en fokuseringspunkt, det vill säga en slags ledstång att hålla sig i. Det är en särskild punkt i meditationen att hålla fokus på, kan man säga. Sen kan du även pröva vilken av dina sinnen du trivs bäst att meditera med. Antingen känsel, lukt, syn, hörsel eller smak. När vi till exempel fokuserar på andningen använder vi oss av känselsinnet. Vi känner den svaga känslan av kyla när vi andas in luften genom näsan och värme när vi andas ut luften. Fokuseringspunkten är då upplevelsen av in- och utandning genom näsan. Om vi istället vill meditera med hjälp av vårt luktsinne så kan vi till exempel använda oss av rökelse. Där kan vi låta medvetandet vila i doften av varje inandning och frånvaron av doften i varje utandning. Fokuseringspunkten blir då på doften och frånvaro av doft. När vi använder synen i vår meditation kallar vi det att visualisera. Det är att se en inre bild av något som du använder som fokuseringspunkt. Till exempel en geometrisk figur, det vill säga en triangel, fyrkant, cirkel, oval med mera. Eller en form av något slag som till exempel ett träd. När du använder dig av hörselsinnet i en meditation så kan fokuseringspunkten vara på ett mantra, till exempel Om eller Soham och så vidare. Om du vill hitta ett mantra så finns det många att finna på nätet. Om du inte vill använda ett mantra så kan du fokusera på ett ljud du hör i bakgrunden, som till exempel en fläkt som går eller fågelkvitter eller kanske rinnande vatten eller vågor, beroende på vart du väljer att meditera någonstans. Ljud finns alltid att hitta överallt. Det viktigaste i en meditation där du använder dig av en fokuseringspunkt är att vara punktmedveten. Använd punkten du ska fokusera på och stanna där så gott du kan. Allt handlar om träning, så döm inte dig själv om du svävar iväg bort från punkten och in i tankar och känslor av olika slag. För det kommer du att göra i början. Och när detta sker så tar du bara lugnt tillbaka sinnet till punkten igen, utan att döma. I början kanske du behöver göra det här 100 gånger, men det gör inget. För ju mer du mediterar, desto färre blir det till slut. Då så, är du redo att lära dig att meditera? Då kör vi. Vi börjar med att göra en övning för att lugna ner kroppen. Denna övning syftar till att lära dig sitta stilla och tyst så att du kan fokusera din uppmärksamhet. Genom att iaktta dina tankar och lära dig att känna igen alla störande element börjar du din väg mot meditation. Bär löst sittande bekväma kläder så att dina rörelser inte begränsas. Leta upp en lugn plats där du inte kommer att bli störd. Kanske ditt sovrum eller ett lugnt hörn av trädgården.
Sätt dig bekvämt på marken eller på golvet med benen rakt utsträckta. Slut ögonen och koncentrera dig på att slappna av varje del av dina ben. Börja med höfterna och sluta med att sträcka ut och slappna av fötterna. Om du tycker att det är bekvämt kan du föra in benen mot kroppen så att du sitter med korsade ben. Vänd nu uppmärksamheten inåt och var medveten om de tankar och känslor som detta framkallar. Känner du dig tillfreds eller är du en smula besvärad? Kan du lägga märke till några känslor eller förändringar hos din sinnesstämning? Är ditt huvud fullt av distraherande tankar? Inga av dessa reaktioner är rätt eller fel. Just nu så ska du bara bli medveten om dem. Nästa övning handlar om att iaktta tankarna. I den tidigare övningen, när man börjar meditera, är att ta en objektiv titt på sitt eget sinne för att få reda på vad som försiggår där och vilka spratt sinnet kan spela en. Sätt dig nu ner och slappna av. Slut ögonen och vänd uppmärksamheten inåt. Försök så objektivt som möjligt betrakta de tankar som passerar genom ditt medvetande. Döm dem inte och försök inte hålla kvar det trevliga eller skjuta bort de otrevliga tankarna. Nöj dig bara med att iaktta. Lägg märke till varje tankes beskaffenhet, hur en tanke leder till en annan och hur snabbt en associationskedja bildas. Notera hur associationerna ibland följer ett enda tema och sedan vid en viss punkt tar av i en helt annan riktning med helt andra utgångspunkter. Lägg märke till hur lätt din objektiva medvetenhet försvinner och du förlorar dig i dina tankar. Var gång det händer så ska du milt och försiktigt åter skärpa din medvetenhet. Fortsätt med det här så länge du tycker att det känns bra. Efteråt så kan du skriva ner allt du har upptäckt om ditt sinne om du vill. Nu går vi vidare till den tredje övningen. Sätt dig bekvämt och slappna av genom att spänna och slappna av alla muskler. Ta ett djupt andetag och andas långsamt ut och föreställ dig att all kvarvarande spänning släpps fri tillsammans med din utandning. Slut ögonen och rikta uppmärksamheten inåt. Studera de tankar som passerar genom ditt medvetande.
Men döm dem inte. Försök inte hålla kvar trevliga tankar och skjuta bort det otrevliga. Bara studera. Gå nu ett steg längre och fråga dig själv: vem är det som studerar? Upprepa denna fråga för dig själv då och då under meditationen, men gör det alltid på ett lättsamt, nästan roat sätt och utan att kräva några svar. Så, nu ska vi börja meditera. Den sittande ställningen är grunden för all meditation. För när man sitter är kroppen i balans och man kan sitta relativt bekvämt under långa perioder. När man sitter och mediterar bör man röra sig så lite som möjligt. Fysisk stillhet underlättar mental stillhet. I allmänhet ska man försöka sitta stilla även om det känns lite obekvämt och bara röra sig då det är absolut nödvändigt. Så vi börjar. Sitt med benen i kors på en kudde som är så tjock att din stjärt kommer minst 10 cm ovanför golvet. Luta dig sedan framåt så att du kan föra in vänster häl så tätt intill kroppen som möjligt. Lyft sedan höger fot och placera den på vänster smalben i den perfekta ställningen. Placera höger fot på vänster lår så att du sitter i halvlotusställning om det känns bekvämare. Låt benen slappna av så mycket som möjligt. I denna ställning bör dina ben vara nära golvet, men pressa inte ner dem. För var dag kommer dina ben att bli allt smidigare. Sådär. Nu har du lite förkunskap till att kunna börja meditera. Och i nästa video så kommer jag att göra en guidad vägledd meditation. Jag hoppas att det här har hjälpt dig en bra bit på vägen så att du nu kan börja meditera. Ha en fantastisk dag. Vi ses snart igen. Hej då!